Våldsamma protester har utbrutit i Zimbabwe efter att valresultatet klarnat. Skott har avfyrats mot personer som protesterar mot valresultatet, det rapporterar sydafrikanska ENCA. Enligt Sky News så har en man skjutits till döds av armén i samband med protesterna. Och enligt The Independent så har polisen avfyrat tårgas för att skingra oppositionssupportrar som samlats på gatorna i Harare och kastat sten. Under morgonen så kom ju beskedet att det regerande partiet och dess ledare Emmerson Mnangagwa vinner en majoritet av platserna i parlamentet i valet, det enligt Reuters. Zimbabwes oppositionsledare Nelson Chamisa, han har hävdat att det förekommit avsiktliga försök att hindra hans anhängare från att rösta i valet i måndags, och oppositionen de pratar om valfusk. Men internationella valobservatörer säger till The Guardian att läget vid vallokalerna har varit normalt. Detta har ju beskrivits som ett historiskt presidentval eftersom det är det första presidentvalet i landets historia som den tidigare presidenten Robert Mugabe inte deltog i. Mugabe tvingades ju bort från makten i november förra året.